Tjena. Tjena, tjena. Läget? Hallå. Cool hair, man. Jag ska inte ha det stycklös. Nej. You're a superstar. You can wear glasses. Yeah, I know. Äntligen. Väntat 5 år faktiskt. Nice. Oh, yes. Så kan du berätta lite om dig själv? Jag är född i Kongo Kinshasa. Kom hit när jag var 10 år gammal. Bor i Växjö, Småland. Nice, det låter jättebra. Vad heter det? Vad tänkte du göra för låt idag? Jag tänkte sjunga en av mina egna låtar. Det heter Down the Road Again. Perfekt. Yes. Happen. She got me begging like I was deep possessed now. So heart melting, got me feeling degrees. I'm going down now. Down that road again. Oh, yes. She didn't know I was just fooling around. A kiss so tender got me back in again. I'm going down now. Down the road again. Yes. Oh. I feel so lucky cause love is so hard to find. So good I'm shouting, got me drowning your love. I'm going down, no. Down the road again. Oh. She got me begging. I feel so possessed. She got me begging. Det kommer lite fjärilar hela tiden. De där fjärilarna måste släppa ut dem. Ja. Det känns skönt annars. Det känns skönt. Just det, nice. Jag tyckte om känslan som du hade. Jag känner att du sjunger från din core. Men, det blev lite för mycket från början. Ja, jag kände att tonen inte satt riktigt. Alltså jag hade hoppats på att du hade verkligen så här levererat, för du var så himla skön och härlig och en riktig liksom soul brother feeling fick man. Men sen när du började sjunga så försvann allt. Ja. Och du stod och tittade ner i marken. Ja, verkligen. Och du försvann i din egen värld. Så som du står nu, med den blicken, så borde du sjunga. Precis. Så att folk ser direkt vem du är. Liksom. Jag skulle ha börjat lite mer mjuk. Liksom, she got me begging like I was deep possessed now. So hot I'm melting, got me feeling decreased. Okej, tack. Du stirrar ner i golvet igen. Men vill ni rösta eller? Ja, jag tycker vi röstar. Jag kan börja. Yes. Jag tycker du är superhärlig, verkligen en skön kille. Tack. Men jag ser som sagt ingen artistpotential i dig. Men vi verkligen uppskattar att du kom och var du kommer ifrån och sådär. Nej, tack för att ni lyssnade ändå. Tack själv. Tack ska du ha. Absolut. Tack så mycket. Glöm inte glajerna. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Du kommer ändå höra mig i framtiden. Lovar jag det. I hope so, man. Oh, yes. Yes.